Jag ser att du har lite högt blodtryck. Va? Men hur illa är det då? Det beror på hur du ser det. Alltså om du jämför det med Gunde Svan till exempel, när han var som bäst. Ja, då är det riktigt illa. Åh, herre jävlar. Nej, jag bara skojar med dig lite. Så farligt är det inte. Utan du behöver bara ut och röra på dig och inte dricka för mycket alkohol. Motionera. Ut i friska luften bara. Njut. Det är inte så illa. Men kan du säga att det inte är så illa? Jag har precis fått en hjärtattack här. Nej, Peter. Det är jätteviktigt att du förstår att du inte har fått en hjärtattack. Utan på sin höjd så är det en kärlkramp. Kärlkramp? Åh, herre jävlar. Jag skulle vilja behålla dig för observation en natt till. Varför det? Ja, det är inget konstigt med det. Det är bara det att jag känner att jag behöver ta fler prover. Så vi är på den säkra sidan. Det är ju bra. Åh, herregud.